I wanna kick your face. Jag kan ju prova en gång så om det blir Nu är den fett bra. Nu. Kan ni vrida lite på er? Men det är inte så här att de bara... Nu. Okej, fail! Okej, för det första. Matte. Engelska. Bild. Slöjd. Träslöjd. Vi får inte fika på skolan. Nej, det är ju lunch. Ja, men. Och pepparkakor. Det känns som sånt. Ja, men det är inte... Erika, filmar du? Ja. Bra. Even when I'm right, 'cause you feed me fables from your head. Va? Jag ska hinna snå dig också. Ja. Action. Don't go chasing us. Bla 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 bla.